Imorgon är en mycket viktig dag. Det är nämligen någon som behöver vår hjälp. Trollkaren från Indieland. Nu ska vi in i tältet och resa. Och det är där som den verkliga magin finns. Klämmig bit där, men lite kort. Vi tar den igen. Äntligen är prinsessan Annabelle Olsson här.